Vi har Ola, Christer och Fredrik som löser samma ekvation. Bara en lösning är korrekt. Så här så byter jag penna och så sen så går jag igenom de olika lösningarna och ser om det är korrekt eller vad som blir galet. Vi ser 3 x här. Minus 2 så sen en parentes. Så då skriver man ju ner det här 3x. Det där är ju rätt. Sedan så har han multiplicerat in minus 2 i parentesen och tagit bort parentesen. Så får jag minus 2 multiplicerat med plus 5. Det är minus 10. Sedan då minus 2 multiplicerat med minus x. Minus minus. Det blir plus. 2 gånger x. Det blir 2x. Så här har han glömt bort den där tvåan. Och här bara nerfört. Nu ska vi se. 3x plus x. Nu ska jag skriva vad han har gjort här. Vi har. skriva det i den här färgen. 4x minus 10 har vi där. Och lika med 2x plus 5. Nu utgår vi från att den här tvåan har missats. Så nu ser vi om det blir några följd fel här också. Eller om resten är korrekt. Ehm. Det han har gjort är att man har subtraherat 2x där, subtraherat 2x där och adderat 10, adderat 10. Då får han 2x där. Det där har försvunnit och det där har försvunnit och så får vi 15. Så det där steget är rätt. Och så delat med 2 där. Delat med 2 och 15 delat med 2 är 7,5. Ja. Så Oskar har gjort felet att han inte har multiplicerat den andra termen i parentesen med en 2 eh, där. Tecknet är ju rätt korrekt bytt men missat tvåan där. Så Oskar har gjort ett fel. Så tittar vi på Christer då. Vad har han gjort? 3x fört ner, sen minus 2 in i parentesen. Minus 2 gånger 5 det är minus 10. Minus 2 gånger minus x det är plus 2x. ser är lovande så här långt. Eh, 2x plus 5. Och då har vi 3 stycken x där plus 2. Så här har vi egentligen 5x minus 10. Är lika med 2x plus 5. Sådär. Subtraherat. Eh, 2x på båda sidor. Så minus 2x då försvinner de och minus 2x då får man 3x där. Så den där 3x är okej. Okay. Och lägger man till då 10 så försvinner konstanten på vänstersidan. Och då måste vi lägga till 10 på högersidan. Och då har vi 5 plus 10 som är 15. Så det är också okej. Okay. Sen delat med 3. Delat med 3 så får vi att x är lika med 5. Så Christer har löst ekvationen korrekt. Så här då så kan jag ju direkt skriva Så Sådär. För han har ju en korrekt lösning. Så. Men nu har vi problemet att vi har Fredrik här. Som också har ett x-värde som är 5. Så Fredrik har ju samma svar som Christer. Så frågan är ju det om verkligen Fredrik har räknat fel någonstans. Och i så fall måste ju Fredrik ha räknat fel på ett sätt som har gjort att de här, det här felet ger ändå samma svar. För annars har jag ju råkat göra fel någon annanstans. Så vi måste ändå titta på Fredrik och se. Har Fredrik gjort något fel? Så Vi tittar 3x ner där. Minus 2 in i parentesen. Minus 2 gånger 5 är minus 10. Minus 2 gånger minus 6. Aha! Här så ska det stå ett plustecken. Så Där ska det stå ett plustecken. Så Fredrik har gjort ett teckenfel här. Och så sen så ser vi lika med 2x plus 5. Okej? Okay. Så vi kan flytta det där teckenfelet ovanför och skriva det plus där uppe. Och så ser vi, vad händer sen då? Så 3x minus 2x. Så här har vi alltså x minus 10 som är lika med 2x plus 5. Sedan har han eh, adderat 10 på båda sidor. Så har han fått att x är lika med 2x plus 15. Sådär. Men sedan då när han flyttade över de här 2 x här. Så skrev han bara x plus 2x är lika med 15. Så det här steget är fel. Det han gör det är att han lägger till eh, han adderar två stycken X på båda sidor. Istället för att subtrahera. För det man måste göra egentligen är att skriva minus 2 X där och minus 2 X där. Så man får minus X är lika med 15. Sådär. Så det här steget är också fel. Så Fredrik gör två stycken fel i den här uppgiften. Både det här teckenfelet där. Och sedan i ekvationslösningen så adderar han 2 X på båda sidor. Istället för att subtrahera 2 X på båda sidor. Så att Fredrik gör två fel här. Så. så det är bara Christer som har rätt svar. Så även om Fredrik fick samma svar så var det bara tur att han fick det. Han gjorde två stycken fel som på något sätt tog ut varandra om man kan säga så. Så i B-uppgiften ska man skriva ner de här felen som jag då har identifierat. Men det lämnar jag till er.